You shut up. Suka, Suka. Of the champion's mom. This is funny. Press E button of the champion. That's me fixing your mom tonight. I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kör vi lite Call of Duty Advanced Warfare igen. Det är nog en hel del människor som håller på att spela det spelet nu, det har jag kanske märkt sådär, lite sådär smått faktiskt, sådär, ja. Men jag antar att många av er faktiskt vill veta, hur är Call of Duty Advanced Warfare? Och ni ska få en, vad jag tycker och tänker om spelet och om det är värt att köpa, för jag har fått så många frågor om det personligen på Steam och sådär. Så fort jag går in på det så frågar alla alltid, är det bra spel? Så nu är det fan dags att svara på den här frågan once and for all. Men så är det. Call of Duty Advanced Warfare är faktiskt inte helt fel, va? Alltså, det är 20 gånger reser bättre än Ghost, alltså men det är visserligen ingen direkt bedrift egentligen, för vilket spel som helst kan vara bättre än Ghost enligt mig. Så liksom, ja, okej, inte Minecraft, så jag ska nog inte ta i för mycket. Men vad heter det? I alla fall liksom, det, alltså, om man jämför med alla andra COD så kan jag inte direkt säga att det är ganska svårt att göra ett bättre COD än Ghost. Det har de lyckats med lätt. Absolut är Call of Duty Advanced Warfare roligare än Ghost. Men det finns såklart nackdelar med Ghost, eller inte Ghost, med Advanced Warfare än så länge. Och det är ett sorts party-joining-problem. Jag har det där problemet till exempel att jag kan inte joina sessions genom att trycka på join game. Det är mitt problem. Sen har vi det där problemet att när man är, väl hittat en lobby, så kommer någon fastna i landningsskärmen och stå att man inte kan connecta till host. Och det är lite bullshit tycker jag. Det är någonting som är ganska allvarligt fel, för man vill ju ofta spela med sina polare liksom. Och man tänker om man är liksom 7 pers och ska spela, och så kommer en inte in, då måste ju alla lämna. Och det är bara en jobbig process man måste gå igenom. Jag har inte lyckats förstå hur det här problemet uppstår. Men det är ett jävligt störande problem som jag tycker de ska fixa snarast. För det är ganska idiotiskt att det ska behöva vara så. Så det här är alla de här negativa aspekterna. Den enda negativa grejen är att mitt spel kraschar direkt när jag startar singleplayern. Alltså jag kunde spela en liten stund av singleplayern, typ cirka 15 minuter, jag kunde se cutscenes, men när jag väl spelade så tog det inte så kort tid förrän spelet väljer att låsa sig vid en punkt hela tiden, non-stop. Och jag har inte lyckats få fatt det problemet och få det att funka, så det är någonting jag också tycker borde se över varför det händer på vissa datorer att det blir så där. För jag vill faktiskt spela singleplayen, för jag tycker faktiskt om Call of Duty singleplayen jättemycket, och jag kan ju knappast tänka mig att den här är särskilt dålig. Så det är ju lite jobbigt när det ska vara så där. Helt seriöst, Hassel. Hassel, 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 Hassel. Ta det lugnt, Hassel. Ta det lugnt, Hassel. Så tack så mycket, Hassel. Nu får jag prata. Jag hade jätteroligt med Hassel igår. Jag och han satt och spelade och så var Cytos med i Skype. Så vi hade allmänt roligt med en ryssjävel nämligen. Men alltså överlag, själva gameplaymässigt så har de ju ändrat en hel del i Call of Duty Advanced Warfare. De har gjort så man kan double jumpa. Du kan hålla på och bursta dig framåt, bursta dig åt sidan, evada, och gör så att du får allmänt mycket mobility. Du ser, jag kan springa i all oändlighet, och det är ju någonting som inte är särskilt vanligt att se i ett kodspel. Visst, och det här är fast paced beyond believe, kan jag säga er. Det är fastpace på en helt jävla ny nivå när det kommer till COD. Det händer så jävla mycket shit, så du kan typ inte spela ordentligt. Du kan inte spela taktiskt eller någonting. Det finns inte en chans i helvete att du kan. Det är bara run and gun och bara skjuta alla. Och som du märker så laggar mitt spel då. Det är så hackar. Jag har jättestömmat jättemycket på det. Men det kanske har blivit bättre nu. Så det är typ sådana grejer liksom, som är bra med spelet. Det är en stor förändring gameplaymässigt. Så någonting som jag faktiskt vill se. Och det tycker jag är jättebra initiativ utav dem att göra. För Call of Duty är fast-paced. Men det är svårt att anpassa sig till den här nya fast-pacey-pacey-heten. För det är liksom,
det gör spelet svårare och liksom det gör det nog svårare för nybörjare att komma in, kan jag tänka mig. Men det är ju bara liksom att träna och försöka få in aimet och sådär. Alla vapen verkar suga bajs också. Det känns alltså som jag måste skjuta ett halvt magasin på en människa och få hitmarks, medan de bara skjuter typ 2 skott och de skjuter på exakt samma ställe som jag skjuter. Så det är sånt där tycker jag är helt jävla CP-stört. Jag vet inte vad det beror på. Så jag tycker de ska buffa vapnena till en viss del liksom, för att det är för mycket hitmarks. Jag stämmer på hitmarks när det är så fruktansvärt mycket. Så att, alltså det är ju egentligen killstreaks, det är nice, man kan customisera allt, du kan customisera din gubbe, det är roliga maps. Det finns inte så mycket mer att klaga på egentligen. Det är mest de här små problemen med Advanced Warfare som gör att det blir lite jobbigt så sett. Så visst, köp dem, ni ser det. Det är verkligen worth the shot liksom. Det är verkligen jätteroligt. Så att, ja, vad tycker ni om Call of Duty Advanced Warfare? Ni som har spelat det, så kan ni lämna like och en kommentar. Och ja, vill ni dela videon så får ni gärna göra det, men det är ingenting jag kräver. I alla fall, nu ser jag på någon last kill cam här. Och så tycker jag vi säger hej då. Ha det gött, hej då.